Välkommen veckans topp 3! Izettle! Nästan till börsen, men snubblar på mållinjen. Men inte de ledsna för det, för Paypal köper upp dem i en riktigt fin stor affär. Mer om det här, olja och sen lite rent race i just veckans topp 3. Som vanligt, glöm inte prenumerera på YouTube-kanalen så får du allt som vi publicerar direkt när vi lägger upp det. Om vi tar och hoppar in och kollar på just iSettle, Det här var lite en snackis. De han ju faktiskt aldrig annonserat, nu ska vi börsnotera oss. Prospektet hann aldrig publiceras. Men det var i görningarna. Men sen så kom pa Paypal, den här amerikanska betalningsjätten och lägger ett bud, ett uppköp på iSettle för 19 miljarder kronor iSettle är ju en betalningslösning. Det är ju det här lilla svenska bolaget som har gjort en riktig framgångssuccé de senaste åren. Med enkla betalningslösningar för mindre bolag och entreprenörer. Så Paypal köper upp det här nu då och kommer väl så småningom att sluka upp det och integrera. För Paypal är ju ett sätt att nu faktiskt komma ut i de fysiska butikerna och vara mer med i transaktionerna där. Paypals aktiekurs har gått otroligt starkt senaste året, upp ungefär 62%. Men, sen har vi ju konkurrenten Square, alltså iSettles konkurrent. Det amerikanska bolaget som gör i princip liknande enkla funktionella betalningslösningar för fysiska butiker. Den aktien har verkligen rusat de senaste åren och framförallt det senaste året med över 180% upp. Så det är lite snopet för oss svenska börsinvesterare. Nu fick vi inte in iSettle på börsen, men vi behöver inte vara ledsna för det. Både Paypal och Square är ju börsnoterade på amerikanska marknaden. Så nog kan vi komma åt dem om vi vill. Square gjorde här nu i senaste Q1 för 2018 en year on year omsättningstillväxt på ungefär 44%. Det gör ju fortfarande en förlust som många tillväxtbolag men har haft en otroligt fin tillväxttakt under de senaste åren. Så det är spännande att följa de här, de förändrar ju lite hur betalningslösningar fungerar för mindre företag och entreprenörer ute i butik. Så att, synd, snopet för Stockholmsbörsen, men vi som investerare vi kan ju fortsätta vara med på resan. Då är det ju bara frågan om vilken vill man nu hoppa på. Är det Paypal? Kommer de lyckas integrera och ta upp konkurrensen med Square? Eller är det Square som är vinnaren? Det återstår att se. Jag är jättenyfiken. Har du någon take på det så kasta gärna in i kommentarsfältet här nedan. Sen så har oljan rusat på. Nådde 80 dollar fatet för bränten här nu i veckan som var. Det är högsta sedan 2014. Och har taktat på riktigt kraftigt under det senaste året. 50% upp ungefär när vi kollar rullande ett år. Delar av det här uppsvinget som har varit, det är att det är en pågående trend. Oljan är på väg uppåt. Nu har det varit lite extra knuff med Trumps utspel kring Iran och vapensavtalet där, samt viss kris i Venezuela vilket har fördröjt och minskat produktionen därifrån. Så att oljan är på väg upp och vi har ju de här vi har ett gäng oljeprospekteringsbolag här i Norden som givetvis också rider på den här vågen. Acker, BP, norska bolaget, över 100% upp. Likaså Lupe, också ungefär dubblering senaste året. Och sen DNO, norska bolaget, också nästan 100% upp. Så det här får vi nog hålla ett litet extra öga på. kan ju vara lite oroande för centralbankerna nu. Eller kanske också lite gynnande. Om, se om oljan nu kan hjälpa på att driva inflationen uppåt också. Men är i ganska positivt stigande trend. Nådde 80 dollar fatet. Sen så sakterligen steg under lite igen. Men vi får väl se vad som händer här framöver. Om det bryter igenom och eh, drar iväg lite uppåt. Så det kan vara värt att hålla ett litet extra öga på. Och sen avslutningsvis. Räntorna i USA taktar på ordentligt. Här ser vi den tioåriga statsobligationsräntan som nu klev över procent. Så det är en, en ökning. I, med ungefär 30% sedan årsskiftet. Så amerikanska räntorna är ju verkligen på väg upp. Det var ett riktigt snabbt rus där i början av året. Det var ju det som också fick börsen på uh, lite svagare humör. När det gick lite alld alldeles för fort. Sen så har det lugnat ner sig, men nu är amerikanska räntan på väg uppåt igen. Det kan vara bra att ha i bakhuvudet. Nu lärde vi oss kanske läxan från februari, men allt annat lika så kan ju det här innebära en minskad riskaptit på aktiemarknaden. Nu är sällan allting annat lika, utan börsen går ju bra. Q1 var bra här i Sverige och det taktar på ganska fint. Så att, nej, Högre räntor måste inte innebära sämre börs, men det kan vara värt att hålla ett lite extra öga på. Sverige däremot, tioåringen, den står helt still. Den har inte rört sig märkvärt lite lätt ner faktiskt, sedan årsskiftet. Så att, som vanligt, räntan är inte riktigt på väg uppåt här i Sverige. Men USA är en ledande indikator och en ledande marknad så det kan vara väl värt att hålla ett öga på dem. Även om man nu bara är en svensk investerare. Det här mina damer och herrar var veckans topp 3. Som sagt, kasta gärna in en liten kommentar om iSettle. Vad tror du framöver? Är det Paypal som kommer att eh, lyckas integrera det där och få ut lite snygga effekter? Eller är det Square som har ledartröjan på sig? Jag är jättenyfiken! Så kan vi se om vi inte kan göra en liten uppföljning på det här framöver. Jag säger tack för mig och sen så ses vi igen i nästa vecka.